Visste du att bedrägerier på internet är ett av Sveriges vanligaste brott? Bedragare kan bland annat utnyttja din identitet och handla på kredit. Ofta märker du ingenting förrän det redan är för sent. Vem som helst kan drabbas och det är inte bara obehagligt. Att bestrida fakturor, kontakta myndigheter och polis tar mycket tid, energi och det är svårt att veta var man ska börja. SkimSafe Online är en ny smart tjänst som skyddar dig mot ID-bedrägerier. Med SkimSafe Online får du marknadens mest heltäckande skydd mot bland annat ID-bedrägerier, kortbedrägerier och kapning av konton på sociala medier. Du anger bara dina personliga uppgifter i vår säkra portal. Sedan är du skyddad. Vi bevakar dina personuppgifter hos myndigheter, kreditupplysningsföretag och på internet och dark web. Om något händer med dina personuppgifter varnar vi dig så att ett bedrägeri kan stoppas. Vi hjälper till att utreda vad som hänt och du får en personlig handläggare som hjälper dig hela vägen. Du kan ringa till oss dygnet runt. Tjänsten har ingen bindningstid och skyddar upp till 5 personer. Testa SkimSafe Online mycket mer än en försäkring.